Här är ett till exempel som vi kan använda. Finns här en bok sidan 118. Vi skulle använda den här, inte modellen, tabellen skulle vi göra. Det står här, med hur många procent ökade priset på livsmedel? Jag har punkterat det redan, livsmedel. 1980, här är vi. Och 2005. Ska vi räkna? Ska vi skriva A där? Där har vi 238,1. Så tar jag med 100, alltså skillnaden mellan dem. Vidare med 100, så får vi 1,1 dividerat med 100, så får vi 1,381. Så det betyder att den har ökat med 138,1%. Det finns ett annat sätt att göra. Man kan dividera det nya värdet, dividera med det gamla värdet, så får vi 2,38. 2,381 eller 238,1%. Tar vi förändringen så tar vi bort 100 därifrån så får vi också den här. Den. Så det är okej. Okay. Men i svaret är 138,1. Bino då. År 1980 kostade ett kilogram ägg 13 kronor. Hur mycket kostade ett ägg år 2005? Det pratar vi om livsmedel fortfarande. Tror jag. Okej, så tar vi B där. Så har vi ägg som är 13 kronor. Multiplicerar med förändringsfaktor. Det är jätteviktigt att ni kan förändringsfaktor också där. Och det blir 2,381. Så 13. Och det blir 2,381. Så fick jag 30,9. Och cirka 31. Cirka 31 kronor per kilo. Vad kan man göra om ni inte kan förändringsfaktor? Så kan ni göra så här. 13 multiplicerar med. Vad blir det? 1,381 så fick ni 13 multiplicerat med 1,381 så fick vi 17 eller 18 cirka 18 kronor och det nya priset då nya priset blir det 18 kronor och därmed 13 kronor så får vi cirka 31 kronor ändå. Om ni kan inte direkt förändringsfaktor. Ska vi titta på C. År 1990. Där nu. Herrgårds ost. Ost. Inte ost. Ost. Kostade 69 då. Och 2005 det där. Okej. Så vi ska leta efter förändringsfaktor. Nya. KPE. 138,1 dividerat med det gamla 128,8. Vad ni kan göra också är att ta skillnaden, men jag vill göra det här med förändringsfaktor. Det blir lättare. 138,1 dividerat med 228,8. Så får vi 1,041 kanske. Där vi 0,6 står där. Det vill säga det här är vår förändringsfaktor. Så för att få nya priset. Så gamla priset är 69. Multiplicerar med det förändringsfaktor 0,041. Så får vi, multiplicerar vi med 69 där. Så får vi cirka 72 kronor. Att vara exakt det är det 71,80 kronor. Man ser den där och cirka 72 kronor. Så lycka till igen. Jag har sagt lycka till i första delen men jag säger lycka till igen för er.
Och jag ska läsa alla uppgifterna i boken, som sagt.